Põe. Vi närmar oss flytten med stormsteg. För oss är det bara kaos just nu. Ja, jag är helbokad imorgon och på fredag. Ja. Då står det flytt. Då ska vi riva salar och hålla på. Och det är också, vi kommer väl återkomma till lite i slutet kanske och diskutera och visa lite bara vad alla ska ta vägen, om det är någon som har missat det nu. Ja, det är väl viktigt. Var man kan befinna sig. Men nu ska vi prata JavaScript. Ja. Och vi ska ta upp några frågor som har dykt upp under veckan. Mm. Och kanske förtydliga några saker också. Ja, jag tror det kan vara viktigt att göra. Och vi ska börja med det här som handlar om import, exports. Mm. Jag har fått lite frågan, hur ska man egentligen hantera det där när det kommer till webbkomponenter? Ja. Att hantera import, exports i så att säga vanliga moduler på det sätt vi har gjort i 021 är ju egentligen inget konstigt. Nej. För det är precis samma sätt som gäller där, att ni kan exportera en klass eller ni kan exportera en funktion eller vad det kan vara, och så importerar man den på andra sidan. Men just när det kommer till webbkomponenter blir det lite annorlunda, lite speciellt, eftersom webbkomponenterna inte är tänkt att användas på samma sätt kanske som vi har gjort med klasser hittills. Så vi går rakt in i kod, tänker jag mig, och kikar. Och det vi ser framför oss, jag hoppas det syns, ska jag öka det lite till här så kanske. Vi har det här Bartboard-exemplet nu som vi tittar på här. Och det som är nytt för i år och notera, det har jag ju tjatat om, men det är ju det här att vi länkar in vårt skript med type module. Och i och med att vi länkar in det här med type module så säger vi ju till egentligen till webbläsaren att vi vet att vi vill använda oss av ESM, alltså ECMAScript-moduler i det här fallet. Vi förutsätter att webbläsaren har stöd för det, för är det en webbläsare som inte stödjer ECMAScript-moduler så kommer den här raden att hela raden att ignoreras. Webbläsaren kommer, den kommer inte att ladda skriptet överhuvudtaget. För type här, för att webbläsaren ska ladda det här skriptet så måste webbläsaren känna igen den här typen. Mm. Normalt sett har man skrivit text JavaScript här. Har jag för mig. Ja, text JavaScript. Förr i tiden. Det var ganska länge sedan man behövde göra det. Och det var på den tiden när det fanns olika, det fanns ju VB-skript också man kunde exekvera i webbläsaren. Och JScript när det var Microsoft-version och så JavaScript som var standardversionen. Men sen tog man bort kravet på det här, och man sa att är det ett skript så är det JavaScript. Nu har man då lagt till type module för att särskilja ECMAScript-moduler. Man återanvänder attributet, men det ger en ny betydelse. Ja, precis. Och fördelen här är att äldre webbläsare, när de inte känner igen type, då ignorerar de den här och laddar inte in det här skriptet. För skulle en webbläsare som inte kan hantera moduler ladda in det här skriptet, skulle bara få en massa fel. Ja, det verkar ju smart då. Så då laddar vi app.js, så det här ska vi göra. Och fördelen när vi lägger det här nu, kan vi lägga det här uppe i headen. För det som händer är att det här blir kommer att hanteras asynkront. Alltså på samma sätt som om ni hade skrivit i synk på den på den gamla skripttaggen. Alltså skriptet kommer att parallellt som sidan laddas, så kommer skriptet att laddas in. Men skriptet kommer inte att exekveras av JavaScript-motorn förrän dess att hela HTML-sidan har genererat. Så det kan ju vara ganska viktigt om vi börjar göra domanipulationer och så här, att de här elementen finns verkligen. Så det får vi på köpet när vi använder module. Sen får vi ju andra saker på köpet också i module. Det är det här med att vi kan inte riskera att polluta på väldigt svengelska. Ja, förorena. Förorena window-objektet, det globala objektet, för att app.js kommer hanteras som en modul på ungefär, inte exakt samma, men på ungefär samma sätt som vi är vana vid i Node till exempel. Alltså skulle man uttrycka det på svenska så lite sådär, så skulle man säga skita ner. Ja, precis. Vill jag. Ja. Och det slipper vi tänka på. Vi behöver inte använda useStrict inuti app.js, för det är fördefinierat och lite sådana där grejer. Då går vi in i app.js, och nu ska vi tänka oss det här är Bartboard-applikationen. Vi kan ju bara orientera oss här. Jag har skapat en katalog Bartboard för min komponent.
Och i den så har jag min Bartboard.js som är själva komponenten. Sen har jag också gjort en liten speciell grej. Jag har skrivit en CSS.js och HTML.js. Ja, som jag återkommer med. Det var trevligt att ha lite separerat då, så man slipper ha allting en och samma här. Yes. Det man kan ju uppmärksamma här då, det är väl just att det står JS då efter CSS och HTML. Ja. Är det här någon standard namngivning eller liksom är det något som han har hittat på själv? Eller? Det har han hittat på själv. Ja, men alltså, jag tycker det är schysst och bra det här i alla fall. Va? Optimalt skulle jag kanske tycka att den här skulle heta då kanske main.css och den där kanske någonting template.css .html eller någonting. Men ECMAScript-modulerna har inte stöd för att importera HTML och CSS-filer. Vi kan ju gissa om framtiden. Ja, det kan gå att få det att fungera ändå. Mm. Men då är det egentligen inte ECMAScript-moduler som fungerar, utan då är det Webpack som fixar till det här. För att, så att, men gör man men på det här viset, då kan vi hålla oss till standard. Ja, ja. Det här är helt standardmässigt. Jag ska visa hur jag har valt att göra det i just den här applikationen. Vi går över till app.js, bara för att titta. Och i app.js där kommer vi att använda vår Bartboard-komponent. Och vad jag då väljer att göra här, det är, vi behöver ju använda komponenten, då måste ju den koden på något sätt köras i webbläsaren. Alltså måste vi importera det här på något sätt. Annars kommer inte webbläsaren att få den här koden. Och jag gör det genom att jag kör en import på helt enkelt den här filen bartboard.js. Observera att den ligger under katalog här nu, därför jag får skriva på det här sättet. För det här går ju relativt app.js nu då. Observera att jag bara skriver import. Jag är egentligen inte intresserad av att få någonting ifrån den här filen. Den filen behöver inte ens exportera någonting. Det enda jag bryr mig om är att den här filen ska exekveras. Den ska köras en gång i webbläsaren. För går vi in och tittar i denna och ignorerar de två översta raderna. Vi tittar därifrån. Så ser vi att det här är en vanlig webbkomponent som extendar HTML-element. Inget konstigt, en klass på det här sättet. Och längst ner så registrerar vi den här som Bartboard i webbläsaren. Okej, så då talar de om för webbläsaren då att vi har ett element här, ett egendefinierat element av något slag som heter Bartboard. Och det måste namnges på något speciellt sätt, eller hur? Ja, och där är det viktigt att vi har det där dashet, bindestrecket emellan. Jaha, det, så är det så som en webbläsare känner igen att det här är någonting som inte är något standardelement? Ja, det kommer, vi kommer aldrig att riskera att webbläsar-API kommer att implementera ett eget element som heter Bart-bindestreckboard. Det kan mycket väl bli som så att det implementerat Bartboard sammanskrivet, men aldrig med bindestrecket. Så att det är liksom en angivningsstandard man har tagit fram. Sen kan man fortsätta, man kan ha flera bindestreck, men det brukar väl bli att man gör det. Det kan man ju också se. Ser man den typen av element så kan man direkt också då förstå att aha, det här är ett custom element. Det är inget som är inbyggt i webbläsaren på något sätt. Nu ska vi diskutera lite placeringar här, sen ska jag se vad du tycker. Det blir lite överkurs. Men observera här, i bartboard.js, jag exporterar inget. Och det kan ju kännas konstigt. Vi exporterar. Vi har ju varit så vana vid att vi behöver exportera en funktion eller en klass. En klass till exempel för att köra new på den någon annanstans. Men vad vi gör här är att vi skapar vår klass. Och den här klassen den skapas egentligen för att webbläsaren ska kunna veta hur den ska bete sig. Och sen talar vi om här nere. Hej webbläsare, ta den här klassen och så skapa det här elementet åt oss. Så på något sätt så... Vem är det vi instruerar här egentligen? Det är domen vi talar om för att det finns det här. Ja, det kan man väl säga att det är domapiet som kommer. Det här läggs ju till domapiet helt enkelt, så att det finns ett möjligt element. Så det är det här som man registrerar i domen? Man registrerar det så det finns tillgängligt i domen. Ja. Och i och med att vi gör det så behöver vi inte exportera någonting. För webbläsaren har fått reda på allt den behöver veta. Ja, det står ju där på allra sist där. Namnet och klassen och allting sånt där. Ja, och går vi in i app.js så bara det att vi har kört den där koden, då har också elementet registrerats. Och det gör ju att vi kan göra det här sen då på nästa rad. Och det som händer under huven här, det är väl att det är instansierat ett objekt av det här typen, troligtvis. Man kan ju, om man vill vara lite fult, så skulle man kunna jämföra det där med och gjort något sånt här. Om vi hade haft import Bartboard from, och sen hade vi haft en sån där ska vi se export på den där export default kan jag göra, det spelar egentligen ingen roll i det fallet, det räcker med export import Bartboard från den där, och det här är ett anti-pattern ja, gör en sån vi ska förklara varför
Nej, det ska vi inte riktigt fyrka en knappt. Men man skulle kunna tänka sig att man gör på det här sättet. Mm. Alltså att man exporterar klassen. Det är ju, ni är vana vid sedan tidigare. Vi exporterar klassen och sen så kör vi en, skapar vi en ny instans med hjälp av new för att skapa oss en new Bartboard. Det går att göra så. Och sen skulle man kunna ta den här Bartboard 2 och trycka in den med Penchild in i domen. Okay. Men vi kan väl, nu minns inte jag exakt, för det här diskuterade vi mycket förra året. Men man kan få lite lustiga effekter när det kommer till hur saker och ting, i vilken ordning saker och ting skapas. Och var någonstans de hamnar. Ja, just det, med Shadow DOM och sånt här kan det bli lite klurigheter. Så det där är ett antipattern. Gör inte så när ni jobbar med webbkomponenter. Och av den anledningen kan jag till och med tycka att det är bra att inte exportera någonting. Nej. För då kan inte råka göra så. För du gör ju egentligen det allra sist i den här filen där du exporterar ut den här i form av ett element. Ja, precis. Ett custom element. Mm. Så det är ju redan gjort. Yes. Så bort med det där, bara kör en import. Om ni har det så här, jag har sett att vissa har kvar där att man har inte import Bartboard från, men fast man använder inte Bartboard för ni kör inte nyo på den. Då får man ju de här varningarna att den där är skapad men inte använd. Och det är just därför ni kan ta bort det där helt enkelt. Så slipper ni få de varningarna och bara köra import på filen. Jag menar, det är ju precis som man på vilken funktion som helst där egentligen. Man behöver inte ta hand om det som funktionen returnerar. Nej, precis. Okej, så skapar vi ett element och så kan vi börja jobba med det enligt liksom alla konstens regler. Nu då till det här med att organisera koden kan man ju diskutera. Vad händer nu då om jag har en Bartboard och så råkar du skriva en Bart namngivningsproblematiken här som kan uppstå. Alltså att du råkar benämna ditt element samma sak som mitt och vi ska köra det här i samma applikation. Bartboard tror jag inte det skulle inträffa på, men man skulle kunna carousel eller image viewer till exempel. Det kanske är att man har två olika element och båda heter image viewer. Det skulle nog inte vara helt otroligt. Visst, då kan man ju gå in i en av de här filerna såklart och döpa om den här ImageViewer 1 och 2. Eller alltså ja, men om det nu är två, man plockar de här komponenterna externt ifrån. Precis, då är det lite, då är det lite värre. Kan du ta döpa om det? Ja, exakt. Så jag kan ju tycka, och får se, jag vet ju inte om du håller med mig för det här har vi inte diskuterat, men jag kan ju tycka att det kan finnas en liten dum grej med att faktiskt registrera sin komponent inuti klassdefinitionen. Av den anledningen. Mm-hmm. Så bara för att visa hur man skulle kunna göra det här. Då gör jag som så att jag tar den där och så flyttar jag ut den till app.js. Så är vi tillbaks här att jag faktiskt gör det så att vi inte skulle göra. Nämligen, då är du ju tvungen såklart att exportera den här. Sport default. Och anledningen till nu när jag skriver default är för att jag vet att jag ska bara exportera en sak ifrån den här typen. Och det gör att jag inte behöver riktigt bry mig om vad den här heter på den här sidan. Bartboard from. Så jag hämtar ut den här. Nu kan jag döpa den här till precis vad jag vill här. Men sen väljer jag i app.js att registrera min komponent. Och det betyder att skulle jag ha 10 komponenter här, var två heter samma sak, så kan jag här själv styra vilka namngivningar på komponenterna på ett helt annat sätt. Okej, ja. Vad har du sett det här? Det här har jag sett för studenter gjort. Ja. Och jag tänkte först bara, det var inte så dumt. Nej. Alltså, det här ser man inte i de patterns ska jag säga, som best practice som vi har läst. Utan, nej, för jag menar, och där jag har sprungit på den här diskussionen runt omkring den här problematiken, då tycker de att man använder något prefix. Typ företaget A då, skapar en Bartboard. Ja, då kommer den heta då, företaget A, streck Bartboard. Precis. Så jag skulle ha gjort, ja precis, när jag registrerar den så ska jag alltid se till att göra något sånt där till exempel. Alltså, men ja. Jag, det här tycker jag inte. Ja, jag gillar det. Tror jag. Ja, precis. Nu är ju risken dock, i och med att vi importerar på det sättet att någon får för sig att köra new på den där. Det är ju en nackdel. Men det ska man ju inte göra, så att jag tycker inte vi ska behöva tänka på det. Nej, det där tyckte jag var bra. Jag kan säga som så, ni kommer inte att få fel oavsett hur ni väljer att göra. Men det kan ju vara bra för er som kanske funderar lite mer på just det här kring hur man hanterar namnkonflikter och sådär. Så kan man tänka på det i alla fall. Ja.
sen kanske det är som så när vi börjar jobba med flera komponenter och har inte så välträta applikationer, att då dyker upp nya grejer som gör att det här är ingen bra grej. Mm. Men jag ser inga konstigheter med det. Nej. Egentligen, det skulle ju vara som så om man nu sitter många och utvecklar den här typen av applikation, kanske. Och man registrerar samma komponent, eller olika komponenter under samma namn i alla fall. Ja. För det är ju möjligt att göra här ju. Ja. Men alltså, sitter man ensam och utvecklar, eller sitter man två utvecklare, jag menar, men sitter man 20-30 pers och utvecklar och skriver större applikationer, jag vet inte vad som är bra och dåligt. Nej. Egentligen. Det är en detalj. Det är en men alltså, man kan vrida och vända på det. Exakt. Jag tycker det här verkar vara klockrent, än så länge. Och därför tar jag upp det här, för att jag har inte gjort så här i mina ögon. Okay. Eftersom jag upptäckte det här bara, att det var några studenter i förkursen som körde på det här sättet, och då fick man fundera lite på det. En annan sak som jag inte heller har gjort i uppgifterna, det är det här med att bryta ut HTML och CSS. Men jag fick mycket kommentarer på det i förra kursen här i höst. Att man upplever att visst, när man har små komponenter som Bartboarden, så är det inga problem, för HTML-templaten med CSS-koden blir ganska liten i komponenten längst upp. Men när ni börjar bygga mycket mer avancerade komponenter till den tredje examinationsuppgiften, så kanske man märker att helt plötsligt har man både 200, 300 och 400 rader HTML och CSS-kod längst upp i sina JavaScript. Vilket gör att det blir inte så snyggt. Nej, helt enkelt. Och då kanske man drar sig för att till exempel använda templates. Ja, precis. Bara för att, då får jag skriva väldigt många rader kod till där, och så hittar man på någon annan sämre lösning egentligen. Precis. Jag tycker det här verkar en gyllene medelväg än så länge i alla fall. Och då ska vi visa den. För som vi har gjort det här tidigare, så har vi inkluderat templaten här uppe direkt innan klassdefinitionen. Vad jag har valt att göra nu är att bryta ut mina templates. En css.js och en html.js. Visst, man skulle kunna ha det här i en template.js om man vill ha allt i samma fil. Det skulle inte vara något problem. Men bara för att visa på extremfallet här då. Man kan ju givetvis ha flera filer också om man har väldigt mycket html eller css-kod. Då har jag skapat en css.js till exempel. Vad jag gör i den här är att jag skapar mig en template-element. Mm. Och så fyller jag templaten med HTML CSS, om vi ska kalla det så. Ja. Alltså style-taggen tillsammans med CSS-koden som behövs för komponenten. Och jag gör det i en sån här template-literal. Mm. Observera att jag har skrivit en HTML-kommentar här innan. Och anledningen till den, det är för att jag har ett plugin som heter, jag kan ha visat det här tidigare. Jag tror du har nämnt det, men jag tror inte du har visat själva pluginet i sig. Det är den här, tror jag. ESX String HTML. Ska bara se så att det är den. Ja. Där ser ni vad den heter, så det är bara pausa här och leta upp den där om ni vill ha den där. Vad skulle vi där? Nej, där. Vad den gör helt enkelt är att den förstår att då är den här strängen ska i webble eller i Visual Studio presenteras som ta bort kommentaren, så tycker man då är det inte så lagom roligt. Nej, då kommer ju koden se ut på det här sättet. Ja, det är ingen kul underhåll. Nej, det är en ren sträng. Men fördelen när vi får den där är att det här tolkas som CSS nu, tror jag. Så att om jag skriver border. Ja, du får till och med. Ja, jag får IntelliSense och allting. Oj, oj, oj. Så att det gör ju det mycket trevligare. Det är det här som är nackdelen med att skriva massa template-strängar när det kommer till HTML och CSS, för man inte får någon IntelliSense heller. Men det får man med sig om man gör så här. Men är det där bara någonting som så att säga påverkar Det påverkar bara editorn. Det har egentligen ingen annan betydelse. Däremot så kan ni se att om ni börjar använda, det finns ju lite sådana här template-bibliotek som man gärna kan använda om man vill, det här i överkurs också. Det är ingenting vi tar in i kursen eftersom det inte finns något standardiserat kring det där. Men man kan använda lit.html till exempel som i Polymers. Vad man gör då är att man använder det här som en, vad heter det, en mixin tror jag för en typ som en funktion för den här strängen, då kommer det anropas en funktion som heter HTML som kommer parsa den här och fixa och trixa och dona. Det är ganska smidigt, men vi går inte igenom det mer. Utan jag väljer bara att lägga en kommentar på det. Nej, det tycker jag är bra nog. Ja. Sen exporterar jag min template. Mm. Och jag bara kör en default på den också, för det är det enda som ska exporteras från den här. Och det är ju det ni ser i Bartboard.js, så bara importerar jag min CSS-template. Och det är den sen som jag lägger till Shadow DOM-en här, eller Shadow Root-en och klonar och sådär. Sen, givetvis, om vi skulle titta i HTML.js så gör jag exakt samma sak. Nu har jag nästan till ingen HTML här då, så det blir inte så mycket. Men här kan man ju fylla på då. Mm.
Så ett lite trevligt sätt kanske att Nej, men jag tycker om det här. Alltså, buzzword de senaste 10 åren på att säga, är separation of concerns. Mm. Och det här är, tycker jag är trevligt. Mm. För som sagt, komponenterna tenderar att svälla. Och det är bra att separera de olika grejerna åt. Mm. Definitivt. Ja. Det har jag själv upplevt som en nackdel, nämligen när man har suttit och skrivit komponenter där man skriver allting i en och samma fil. Alltså. Japp, helt klart. Då ska vi se om det är någonting mer vi har i görningen vad det gäller JavaScripten just. Det är ju lite, jag funderar på det här med Sync Await som vi gick igenom föreläsningen igår. Jag tror att vi kommer att behöva göra ett demo eller någonting kring det. Alternativt köra det lite mer ingående i en vlogg. Jag tror inte vi tar det idag för då blir den här väldigt, väldigt lång. Ja. Men kanske här under nästa vecka att vi kan, jag tror vi kan klämma in en vlogg nästa vecka med på ett eller annat sätt. Kanske inte i en färdig studio men nej, men det får bli som det blir helt enkelt. Precis. Vi tar det på uppstuds. Ja, och då kanske vi kan gå igenom det här med Sync Await. Det kan nog vara vettigt inför examinationsuppgiften veckan därpå då. Om vi tittar... Ja, för jag tror att man måste nog faktiskt titta lite på det här själv och liksom kanske jobba med det så att man börjar ställa sig frågor runt omkring det. Mm. Istället för att vi ställer frågorna och ger svaren här, för då blir det fler frågor. Fel frågor som ställs. Ja. Om vi tittar var i kursen vi ska ligga till. Alltid bra att bara köra en sån nollställning här så att vi vet. Ni bör ha gjort och kommit igång med övningarna. Jag tycker ni bör ha gjort vid det här laget Bartboarden. Ni bör nu kanske börja jobba på autocomplete-demot som senast. Ja, och sen är det väl inte fel att börja snegla på examinationsuppgiften. Det är nog bra att i alla fall läsa igenom den här veckan och kanske bara så att ni har den med er under helgen här och kan fundera lite på det. Det är kanske som så att man behöver bearbeta det lite innan man sätter sig ner och börjar skriva kod runt omkring det, va? Ja. Och då är det examinationsuppgift 2 vi pratar om. Vi har inte hunnit, eller du kanske har börjat titta på examinationsuppgiftet. Jag har gjort hälften av mina, men jag har inte gett någon återkoppling. Nej, ni kommer ju få återkoppling på examinationsuppgift 1 och det får ni som issues på GitHub. Mm. Oavsett om ni är godkända eller om ni har någon komplettering eller sådär så får ni reda på det. Ja, på det GitHub. Framgår tydligt i alla fall av själva issuen om det är godkänt eller inte. Och ni ser ju också att poängen kommer dyka in ganska omgående om ni blir godkända. Så det är om det. Har vi någonting mer i kursen vi behöver ta upp nu? Eller ska vi gå över till flytten? Ja, jag vet inte om du ska säga någonting om det där. Men igår så avregistrerades ett antal studenter beroende på att man inte hade svarat fullständigt på det andra uppropet. Och då blir man avregistrerad i enlighet med den här 3-veckorsregeln. Yes. Sen var det några stycken som inte heller hade nog med förkunskaper. Nej. Som också blev avregistrerade och i princip samtliga de som inte hade tillräckliga förkunskaper hade inte heller svarat på det andra uppropet då. Nej. Fullständigt heller. Men jag kommer inte ihåg om det var 15 kanske. Ja. Någonting sånt. Så det får ni hålla lite koll på. Skulle ni inte hålla med oss i det så... får ni höra av er. Det är ju förkunskaperna vi har tittat där som sagt också. Och de flesta som har blivit avregistrerade på grund av förkunskapskraven så är det att man inte har gjort någonting i 021. Så är det. Eller har motsvarande sedan tidigare. Då. Jag letar febrilt här för att försöka få nät och försöka hitta till, jag tänker bara skulle visa. Jag visade lite på campus igår. Jaha, så nu är det dags att visa lite var vi ska ta vägen vi som vill hitta till jobbet och hitta till föreläsningssalar och allt möjligt sånt här. Ja, det är min plan i alla fall. Ska se om jag lyckas med det på något vettigt sätt. Så kanske. Vi befinner oss nu på Ölandsgatan. Ölandskajen heter gatan väl. Jaha, det vet jag inte vad den heter. Jag tror den heter det. Och nu får vi ju köra lite Kalmar-orientering här. Och vill ni hitta runt i Kalmar ska ni ju gå och köpa Kalanka senaste numret som kom ut igår. För har du köpt den? Nej, den är slut i hela Kalmar. Jag jagar halva landet runt, men den går inte att få tag i. För Kalanka var i Kalmar. Kalmar. Kalmar, igår.
Så kolla på den, får ni titta på slottet och lite sådär. Jag vet inte om universitetet är med, jag har ju som sagt inte fått tag i den. Men för er som är bekväma i Kalmar, och det är väl för er vi gör det här eftersom det är ni som ska hitta fysiskt till lokalerna. På distans är det ju enkelt eftersom vi behåller alla YouTube-kanaler och allting. Jag planerar väl dock att kanske ge en liten grafisk översyn på dem där. Men här har vi baronen där borta, så det här är ju på Ölandskajen. Här har vi gamla, men sjöfartsutbildningarna som också är en del av fakulteten för teknik. Om vi går framåt här så hittar vi Dennis Brunby i Hi-Fi, lite reklam. Ja, men det de är så unga de där så de har inte sett Nile City. De har så inte gjort det. Kul. Jag inser jag nu. Ja. Men har man sett Nile City? Har du koll på några bultar i Ölandskajen? Nej, det har jag inte heller koll på. Men det kanske man känner igen från Nile City. Ja. Vi kommer att hålla till här uppe. I den där översta planet, våning 4. Och ingången. Snabbaste ingången för er studenter, det är att ni smiter runt hörnet här. Det här är öppet nu, ska jag säga. Det här är ju sen i somras, men bilden. Men ni kan smita runt hörnet och gå in så där. Så finns det två entréer här som ni kommer in. Från och med den 6 december så har ni tillträde och kan gå in genom de här entréerna då. Så ni får vara ute på Kalmar Nyckel fram till torsdag nästa vecka. Och då kanske det är bäst att säga, jag vet inte riktigt, kommer vi verkligen ha alla salar på plats då? Vad tror du? I hamnen kommer vi inte att ha alla salar på plats. Men det kommer att finnas salar att sitta och jobba i. Här på Kalmar Nyckeln märker ni att vi börjar riva alla salar nu. Men möbler och sådär kommer vi att lämna kvar. Mm. Vilket gör att ni som studenter, ni får jättegärna sitta i salarna med möblerna och sådär. Mm. Det är bara det att ni inte har några extra skärmar och så, utan de har vi packat. Men ni utnyttjar salarna som ni vill. Jag tror till och med kommer köra lite handledning här i form av Anton och Emil och sådär. Så att ni får absolut använda salarna här fram till att ni flyttar ner. Men från och med nästa vecka, sen där den 6, så ja, då rekommenderar ingen student att vara här uppe. Utan det är ju ekonomistudenterna som är kvar, men vi andra är där nere. Och alla funktioner flyttar ner, allt ifrån städ till vaktmästeri till infocenter, IT-avdelning, allting kommer att börja samlas här nere nu. Så det blir mycket, mycket lättare för er som är campusstudenter när allting är på samma ställe. Det är väl det om den, eller är det någonting mer jag ska visa? Det kanske kunde vara intressant att se plan 4, någon ritning på det, eller jag vet inte om du har någonting sånt som är lämpligt att visa upp. Så vi kan bara tala om lite hur salarna ligger i förhållande till varandra och hur vi sitter i förhållande till salarna. För jag menar, det blir väldigt mycket mer koncentrerat. Inte bara hela universitetskajområdet utan även institutionen. Ja. Här kan vi se, det här är vårt IT-plan. Jag tror de flesta har sett det i sig. Ni kommer upp, här är den här trappuppgången som man gick runt hörnet där så att säga. Mm. Kommer man upp här har vi lektionssalar som ni får sitta i. Lite mindre grupprum och sådana här saker också. Så slottet... Ja, slottet är bort här. Ja. Ja. Ditåt i slottet. Hamnen är ditåt. Det är väl bakom stolpen där. Ja, exakt. Och här är kontoren. Så här sitter datavetenskap fram till den dörren. Och här sitter informatik. Spik kommer ha ett litet kontor här borta. Det kan vara bra att känna till. Och här finns ett litet konferensrum också som kan ha projektmöten och sådär mellan spik och oss då. Eller mellan studenter och lärare. Ni har ju tillgång till allt vad det heter mikrovågsugnar. Ja, det är ju på entréplanet. Ja, på entréplanet. Vi kommer att ha en ganska öppen profil här vad det gäller. Ja, det kommer ju fungera på samma sätt som här. I princip, i alla fall inledningsvis. Ja, inledningsvis. Vi kommer faktiskt vara öppet in i salar och sådär också. Så att ni inte behöver ha kort så mycket. Men det kommer att vara kort på kvällar som gäller. Och man kommer inte att få vistas i lokalerna. Och det här är kanske en nyhet, för det har vi precis fått reda på. Men får inte vistas i lokalerna efter klockan 11. Nej, så det är stängt på nätterna. Nej, får man komma hit på morgonen då? Man får komma hit, är jag ganska säker, på 07.30. Om jag inte minns helt fel. Okay. Så mellan 23 och 7.30 så är det stängt, ja, kan man säga. Precis. Ja, så har vi aldrig haft det tidigare.
Så, men det, vi tror inte det kommer påverka verksamheten på något sätt egentligen. Nej, i alla fall inte de här utbildningarna vi har. Eftersom ni klarar ju er, har ni en dator så kan ni ju egentligen sitta och jobba hemma om det skulle vara så. Förr i tiden hade man ju mycket hårdvara och sådär i labb och så. Då var det svårt kanske att kunna göra det där. Då behövde man faktiskt sitta i labben. Det är ju lite så för de som läser mjukvaruteknik. Där kommer det kanske vara lite mer att man behöver tillgång till viss kanske lödutrustning, elektroniklabb och sådär. Och då det kanske blir lite svårt. Och då gäller det att planera sin tid så att man inte hamnar i det där att det är deadline klockan 8 på morgonen och sen så sitter man kvällen innan och inte är klar. Då får man se till att hinna klart innan 11 helt enkelt. Det om det. Eller flytten, vi ska se här om det är någonting mer jag har glömt nu. Nej, tror inte det va? Vi börjar som sagt riva allting här nu nästa vecka. Eller till och med redan imorgon. Det gör att det kanske blir lite svårare, men att få tag på oss i alla fall kontorsvis, då får man försöka höra av sig via Slack, för den har vi väl hyfsad koll på. Ja, jag menar, du har väl Slack i telefonen och det har jag ju också. Och vi kommer väl inte vara sådär bundna till en dator direkt de närmaste veckan. Nej, eller, nej ja, precis. Under kontorstid. Nej, det tror jag inte. Och den här redan gjort. Nej. Ja, då får vi ner. Jaha. Får jag riva lite här? Det går ju inte. Oj, oj, oj. Har ni inte börjat? Jag kan inte sitta någon annanstans och fika. Men, vi tar det som en cue att vi nu ska... Ja, men jag tror att vi helt enkelt säger tack och hej med det här. Ska du ta den nu också? Ja, det här måste ju flyttas, alltså det går ju inte. Oops. Hej då! Hej då!